Runt bollen tålmodigt ett tag. Kom inläggsläget. Wängberg fyller på. Bollen går in här istället. Och så har vi jätterättning av Erlandsson. Tredje hemmahörnan. Första hemmamålet. Den 23:e minuten är ju ingen som plockar upp honom där. Lundgren tackar och tar emot, sätter den här direkt i djupet. Dahl Holmström, frilejd fram, här kommer 2-0 guys! Ja, såklart väldigt slarvigt av Noah Söderberg här, trampar på boll. Gustav Lundgren rätt spelar fåren. Titta på den där löpningen från Dahl Holmström. Och hur han sen parkerar de båda mittbackarna, framförallt Andreas Johansson som definitivt inte hänger med honom. Ändå startar de, eller startar Dahl Holmström en bit efter Andreas Johansson som vi ser här. Men det går ruskigt fort när han tar iväg bollen i djupled och väldigt enkelt rullar han in 2-0 också. Turgut. Bra boll. Ja, Turgut. Straff. Ja, det är straff. Han väntade lite grann, Ladebäck, för att riktigt hinna utvärdera och säkert få något gott råd från övriga domare också. Men det är klart att Turgut är först på den där bollen. Ligger fri nu vägen in i matchen från 11 meter. Ja, de är med igen, Halmstad. Ingen som är mål. Här har vi straffsituationen där längre bollen. Filip Bäckman hängde inte med Turgut och Krasniqi på Turgut i situationen. Och så den här straffen så har Minga som väljer att dra hårt mitt i mål när Krasniqi har slängt sig. Svag start på den här andra halvleken från Gais. Slarva i sitt passning. Bra boll! Ja, den är riktigt bra! Oj, vilket läge han får. På Halmstads plan var det klart att det är svårt att göra 2-2. Kan det komma tre istället för Gais? Det kan det. Han får stöta in returen. Axel Henriksson. Ja, man trodde det skulle bli lättare resa än den här andra halvleken för Gais än vad det blev. De har väl lite ställt till det själv, men Halmstad också höjt sig här den andra halvleken. Till slut då så lyckas man avgöra matchen med ett 3-1-mål från Axel Henriksson som på sin egen retur då sätter dit den här bollen med högerfoten och punkterar matchen.